자, 나 같이 할 건 좋은 거이다 말이다. Det är bra gjort! Flott mottag, Marius! Nej, kör där. Han var flink. Ja, han ser ut kampen än. Han nummer 8, han, det är han som också. Pong, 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 shit! Ja! Oh.
värre än att det är på banan. Jan! Vad gör du? Hej! Är du är du filmen? Nej, jag vill bara köra med det. Klockan? Klockan? Ja, ja. 10:08. Typ 8:30. Tysta! Ja! Aj, den fick du. Går du från mitt plan? Så den var inte på. Det är bara någon som inte hörde. Sätt Anders som drar ner. Du har i alla fall kämpat gott, Ivan. Jag är bra förbannad. Kom igen! Herregud! Ge han ett nytt! Ge han gult! Är det andra kort? Ja, ja, han ska ha varit ute för länge, säger jag. Ska jag ge igång en nästa gul kort då? Nej, rätt Jörgen! Att han inte fick rätt på en gång. Ja, det är solklart, men nu kör raggen ser det. Håll på ballen! 3-1! Bra, Kjetil!